Jag har inte hinna checka. Ja, ja överallt. Kolla, vi sitter här med Marcus och Martinus. Hur är det med er? Nej, vi mår bra. Busy days, men vi har det roligt. Och hur förbereder ni er just nu, just idag? Det är inte så mycket att göra idag. Det är bara mycket, mycket intervjuer. Men inte mycket med rösten där man ska sjunga. Så det är bra, då får man saved a little bit till imorgon. Vad är det ni kommer förändra nu då i Eurovision jämfört med Mello? Det är till exempel lite längre avstånd mellan väggarna. Kan inte säga så mycket, men självklart så ska vi ju improve it. Vi ska göra det mycket större, för Eurovision sen är ju something else. Och så ska vi ju ha lite upgrades på våra outfits, mycket detaljer som är väldigt kul. Kanske det blir några close-ups där. Och så planlägga väldigt mycket. Fortsatt lite under process, men det är bra. Kan du säga någon detalj som kommer vara på kläderna? Jag ska ha min blå handske. Det kan man se på bildene på Eurovision. Det er jo ut allerede da. Eurovision har jo postet, ja. Så ni kan jo titta der. Men det er jo litt mer blåfarger og litt mer små detaljer som man kanskje ikke ser så godt, men vi ser dem, så da er vi happy. Og så, ja, det ser jo mye mer bektigt ut. Det er jo stort. Man måste jo bruke det meste man kan når man får være på en Eurovision-scene. Nu når vi gjerne snakker kostym og kläder. Det er jo dags for öppningssammen snart. Mm. Hva skal ni ha på jer? Du får vente og se. Ja. Vi kan inte avslöja det. Det ska vi inte. Det är Eurovision full of surprises, inte sant? Ja. Det är sant. Hur ser veckan ut? Alltså jag tänker ni är ju direkt kvalificerade till final. Ja. Så att ni behöver inte tävla i semifinalerna även om ni ska vara där och uppträda. Ja. Tack så mycket allihopa. Nej, men vi tävlar fortsatt lite, för att det här är något mycket folk kommer till att se på. Så hvis vi failar här så kan det ha mycket med rösten att göra, vet du. Mm. Så nej, vi ska fortsatt göra akkurat som vi kommer till att göra i finalen. Så nej, det blir bra, och så ska vi göra vårt bästa. Ja, det som du säger, att det är folk som tittar på semifinalen också. Det här är ju fantastisk måte att få visa sig fram varför man förtjänar att vinna, så vi ska göra vårt bästa här också. Hinner du ens med någonting annat nu i veckan? Ja, jag ska sova lite, tänkte jag också under veckan. Hinner du det? Ja. Men hur reagerade ni när ni fick reda på att ni är först ut? Ni öppnar hela finalen i år. Min första reaktion var inte bra. Jag ville faktiskt inte vara först. Och nej, jag var lite arg faktiskt. Men och så när folk har liksom fortalt oss hur det är att öppna och hört från andra och jag har fått tänka själv, så är jag faktiskt jätteglad för att vara först. Alltså, jag kunde inte ha spurt om ett bättre startnummer, för jag tycker det är liksom bara det att öppna hela Eurovision, det är insane. Alltså det att öppna showet, då folk sitter föran TV:n och bara yes, äntligen Eurovision, och så ska man se på liksom det första. Så nej, jag tycker det är jättebra egentligen. Det är en väldigt mycket partystämning i er låt. Så att det blir väl en jättebra öppning. Ja, det tycker jag. Och då har inte folk druckit för mycket alkohol ändå, så då minst om vår performance, så då vet man vad man kan rösta på. Nej då. Vill ni vinna då? Självklart vill vinna, ja. Självklart. Det är ju grunden till att vi har kommit vidare, och för att vi har visat folket att vi har ett potential till att göra det. Och när du ska representera ett land, så är inte vi bara med och tänka, ja, vi får se hur det går. Vi har gjort så mycket promo och jobbat så mycket vi kan i Europa nu för att samla in mest möjliga röster, och hoppas att folk gillar oss som personer och vår uppträden också, för vi vill ju göra det bästa vi kan när vi ska representera ett land som Sverige. Vi är inte med bara för att det är morro, det är ju det, men man har ju lust att göra det bästa man kan för Sverige och laga historia. Vi är tävlingsmänniskor. Ja. Kommer ni vinna då? Vi får vänta och se. Hoppas det. Vi vet ju svaret, men vi kan inte säga det ändå, för det är ju på lördagen. Och alla måste ju titta. Nej, vi vet inte. Men vi ska göra vårt bästa. Så hoppas vi att folk är på vårt lag. Vad vill ni säga till alla fans som kollar? Vi hoppas bara att ni supportar oss, och säg alla dina utländska vänner att de måste rösta på oss, för det betyder så mycket för oss. Vi tar det här väldigt seriöst, och Sverige stoler på oss. Ni har ju sendt oss för att vinna Eurovision för Sverige. Då måste vi sända något tillbaka, och det hoppas jag en Eurovision säger. Så hvis du har en international Mr. Worldwide fan, så oj, det var en bra fan. Pitbull fan. Nej, vän kompis, ja, kompis. Så bara säg ifra. Ja. Det var en bra pitbull vad säger man?
parodi. Bra, Markus. Ja. Jag tror vi fattar I alla fall. Yes. Ja, jag tror vi fattar. Hörni, lycka till nästa vecka. Tack. Tack så mycket.